Mona Olsson. Ja, god morgon. Det här var Kristoffer Janvall, Samtal med samhället. Har jag kommit till vänster i Svenska kyrkan? Ja, det stämmer. Hej. Ja, hej, hej. Du är ordförande, såg jag, i det här. Mm. Är det här Vänsterpartiets organisation? Eller är det... Nej, absolut inte. Utan det är en partipolitiskt obunden organisation då, som samlar alla vänsterkristna. Och ja, många är ju medlemmar i Vänsterpartiet, men det är inte därför som de har engagerat sig hos oss, utan det är en, precis som jag sa, en obunden grupp då. Ja, ja. Mm. Men är det Vänsterpartiet är annars inte representerat själv som parti? Va, nej, absolut inte. Vi tar inte emot några pengar därifrån. Har inte fått erbjudande heller. Nej. Utan vi är helt fristående. Vi har liksom ingen backup från någon i Vänsterpartiet. Nej, okej. Okay. Vad är huvudfrågan för er? För att jag var inne och läste lite. Ni talar om en mera solidarisk kyrka och så. Ja, är det. Just det. Det är kristna då ni vänder er till i första hand? Ja, det är ju det diakonala inom Svenska kyrkan då. Att all politik, även kyrkopolitik, handlar om att fördela, hur man fördelar en budget. Mm. Och vi vill att mer pengar ska gå till diakonin just därför att vi vill vara en röst för de utsatta människorna då, utförsäkrade, långtidssjuka och så vidare och så vidare. Mm. Mm. Så vill vi föra deras talan. Och då handlar det mycket om pengar, diakonipengar. Ja, men är det kristna ni vill som medlemmar i Svenska kyrkan då, ni vill rikta in hjälpverksamheten på i första hand? Det är alla som behöver hjälp. Vi gör det för att vi är kristna, men mottagaren av hjälpen kan ju vara alla. Ja, ja, det behöver inte vara kristna, utan det kan vara muslimer eller ateister. Det stämmer. Eller, ja, det stämmer. Vi vänder oss till alla som behöver hjälp. Ja. Och det är ju i Jesu efterföljd då, som inte frågade. Ungefär som när Jesus vände sig till den kvinnan vid Sykars brunn där. Han frågade inte. Det var inte komilfå på den tiden, men han frågade inte om hon behövde hjälp. Ja, jag förstår. Är du präst i botten eller? Nej, absolut inte. Jag är... inte präst, men jag har ju varit kyrkorådsordförande och även suttit i kyrkomöte för Socialdemokraterna en gång i tiden. Ja. Men det var länge sedan, det var vid relationsändringen. Men det här gamla traditionella Svenska kyrkan och så, det är inte riktigt er grej då, om jag förstår det. Vad menar du med traditionella? Ja, alltså den gamla kyrkorummet och du vet den gamla Svenska kyrkan och prästen. Jo, men det är ju oerhört viktigt. Och, ja, vi, det är oerhört viktigt därför att vi är ju också, vi är ju kyrkvärdar, alltså i vänster i Svenska kyrkan. Mm. Medlemmarna är ju engagerade. Kyrkopolitiska. Och vi är ju kyrkvärdar. En del är präster, en del är diakoner, men väldigt många är ju gudstjänstbesökare och som sagt sitter i kyrkoråd och tar ansvar. Ja, jag förstår. Så ja, det är väldigt viktigt. Svenska kyrkan är ju också dess byggnader och liturgin. Vi firar mässa, vi firar gudstjänst, precis som alla andra. Ja. Men det här då med som man har hört i alla fall att man plockar bort kors från en del kyrkor och att det är okej med Nej, det är inget vi förespråkar. Nej, det är ju möjligen då, för det har vi ju i Norrköping också, jag bor i Norrköping, att vi har en sån här begravningsrum, vad ska jag säga, som är icke-konfessionellt. Där gör man ju det. Mm. Men det är ju mera för att begravningsverksamheten är ju inte, den riktar sig ju till alla. Okej. Okay. Uh-huh. Men nej, vi ska inte plocka av några kors. Nej. Ja, men det är bra fråga annars, ja. Ja, det är mycket prat om sånt där, att man liksom ska avkristna och det ska vara en kyrka för alla. Men om jag förstår rätt så ska det här vara en kyrka för de kristna i första hand. Ja, vi är Svenska kyrkan, men vi vänder oss till alla för att skapa mötesplatser är en oerhört viktig uppgift vi har. Och det är ju många kyrkor som bedriver språkcaféer för nyanlända. Man bedriver viss diakonier också. Mm. Det är att vara kristen, tycker vi då, enligt oss. Ja, jag förstår. Men du, tack för detta. Då vet jag lite mer. Jag ska fortsätta ringa runt till partierna. Ja, gör det. Lycka till nu. Ja, bra. Tack ska du ha. Hej.